Efter månader av försening, bland annat på grund av att taket fick repareras, är nu det nya aktivitetshuset Gytan öppet. Det ligger på Gåsebäck och här finns det plats både för unga och gamla med olika intressen. Dels har vi ju boll och skate som är de stora verksamheterna. Men sen har vi även studiefrämjandet som har musik och de har ju 8 replokaler som de har tillgång till. Och ABF flyttade in idag och har fått sin lokal färdig. Och efter den relativt korta tiden varit öppet så verkar alla nöjda. Ja, nu har vi väl varit igång ungefär 1,5 månad och det är jätteroligt. Det är välbesökt. Alla aktiviteterna här är mycket folk. Det här är svinkult. Härligt ställe. Ja, jävligt bra. Ja, riktigt bra. Det är skitbra. Det är inte så dyrt och så är det bättre än i Malmö, så tycker jag. Det är ett härligt inre ställe. Tänk så mycket som vi samlas här, både unga och gamla. Alltså, jag tycker det är för jävla gött alltså. Men det finns plats för mer. Och det fattas inte idéer. Vi har ju en scen och läktare som vi ska fylla med konserter, modevisningar, föreläsningar och ja, allt möjligt. Folk ringer och hör av sig och frågar om det finns någon möjlighet att ordna någon bilbana här och köra med helikopter här. Jag har varit i kontakt med en teaterförening, de vill komma hit och öva. Men även om alla är nöjda så finns det ju alltid något som kan bli bättre. En trappa kanske. Kanske någon mindre trappa att knolla. Ja. Och jag tycker med lite lock rail också, mellan lock rail. Ja, annars är det perfekt. Ja, det. Ja. Framförallt så behövs det lite isolering på vägarna så att ljudet inte studsar så mycket. Men det ska fixas något. Ja, förutom räcke, flatträcke. Detta har spridit sig och folk ringer och hör av sig hela tiden. Kan jag komma och ställa ut mina tavlor som jag har målat där hemma? Alltså det är det som är tanken med huset, att det ska vara levande. Och det är inget färdigt paket, utan verksamheten kommer ju att ändras efterhand också.